Okej. Snart ute. Det här är större än allt. Tror du inte det går att fixa? Paus. Jag vet inte om det någonsin går att fixa. Men jag vet en grej. Du måste börja göra saker nu. Vadå för saker? För helvete. Fråga inte ens. Alltså måste fixa detta för helvete. Såna här grejer kan man inte hålla igen med. Vad menar du? Vi kan inte tänka längre än en månad framåt. Alltså du får inte tänka att det finns ett slut. Jag kan fan knappt prata om det, fy helvete. Jag tror inte du vet vem du är. Men om du tror det, då ska du verkligen tänka på vad jag har sagt. Ja, jag ska gå och äta nu, bamba. Du kan öppna dörren. Hallå? Va? Nej, dörren är låst. Ja. Ja, jag kommer inte ut därifrån. Men man öppnar dörren inifrån. Nej. Ja, det gör jag kanske. Men jag du kan öppna. Hur länge har du varit där inne? Nej, igår. Vad gjorde du där inne på natten? Natten? Ja, natten. Jag skulle stänga sopor. Det var tre i eftermiddagen. Du skulle väl slänga sopor? Ja, men... Va? Alltså... Ja, fast, men nu kan vi inte, om du bara kan öppna. Vilken lägenhet bor du i? Vilken lägenhet? Ja, men jag bor i den mellan din och Fransson. Mitt emellan din och Fransson. Vadå mitt emellan? Ja, men jag vet inte om vi ska prata om det? Eller om du ska öppna dörren? Nej, nu börjar det bli fånigt. För jag förstår ju själv om det jag bor här och om det kommer om jag hade kommit på någon som står inne i soprummet och som inte kan svara rätt ut mina frågor och som svarar undvikande och man undrar om man har varit där på natten.
hela vägen till den andra. Jag har försökt spela väktaren i detta. Men du har inte lyssnat. Nu har vagnen börjat rulla. Du kommer se livet ur en flaskbotten. Fy helvete, jag hämtar spannen. Jag måste spy hela dagens mat. Detta är anmärkningsvärt. Publiksuccé. Du hade en liten chans. Jag trodde faktiskt att du skulle undgå. Nu kommer de, det och alla bröderna. Skålen, skeden och nötterna. Min del i detta är över. Jag har gjort mitt. Jag kommer bli ihågkommen. Gode hjälper sina vänner. Att du inte tog emot min hjälp är väl bara ett av de minsta brotten. Men det är ju faktiskt fruktansvärt. Hela himlen fäller tårar. Nu dras ridån ner. Det viktigaste är att säga att det är för sent. Inget går längre att förändra. Dörrarna är stängda. Taket pressas mot golvet. Inte ens jag vet vad som kommer hända nu.
förvandlas till ett enda utrymme. Jag kan säga att jag är glad att jag inte är i närheten. Vet inte hur långt det når. Det finns inga instrument att mäta med. Jag kan inte prata med dig mer. Det är som att prata med ett rör med mögel i. Du ruttnar från insidan och ut. Du är ett skal. Torkad frukt. Något dåligt. Varför ligger du med kläderna i badkaret? Det gör jag inte. Hej älskling. Men hej mamma, vad fin du är. Ja, du är fantastisk. Men du var kall idag. Ja. Fritt ska hänga av mig. Ja, det är lite frysen här inne. Ja, men det... Åh, vad är det? Var är pojken? Ja, han ligger och vilar på sängen. Är han så trött? Ja, antagligen. Ja, men nu ska vi visa. Fortfarande kvar. Det är inte alls. Lilla mamma, ska du inte ha någonting till spagettin? Jo, kaffe. Det har väl han ställt fram. Jag har glömt att ge dig en julklapp. Ett startpaket. Startkapital. Mamma. Ja, ett kapitalstart. Vänta. Julklappsrimmet. Du är rutten från Goody. Jultomten måste ha blandat ihop julklapparna. Men ska du inte öppna paketet? Det har han redan gjort, fast åt fel håll. Oj, nu är det för sent. Det finns inget jag kan göra nu. Koppen kommer att gå sönder. Vad har du gjort på senaste tiden då, mamma? Ja, jag har hjälpt Jensen med traktorn. Och så har jag träffat Lukas. Och så har jag träffat min son. Din bror. Han bor hos mig, visst du det? Ja, han bor när han behöver det och det är faktiskt varje dag. Men han har så väldigt fina vänner. Omtänksamma. Och de gör allt för honom. Och jag är säker på att de skulle till och med hjälpa mig om jag hade problem.
Hur har du med dina vänner? Du har väl bara en, den där Godi. Ja, det går väl jättebra. Han går på någon folkhögskola nu och håller på och målar och så. Och haft någon utställning. Du är asduktig på att måla, Godi. Var det han som var så liten och blond? Ja, fast inte nu längre. Jaha, det var han. Nu förstår jag. Ja, han var alltid lite speciell. Sken som solen, så alla andra hamnade i skuggan. Ja, jag kommer ihåg. Han var med och hjälpte till att måla om med vår vebo på landet. Man såg bara en hög med plankor och de små brunbrända benen som sprang. Vissa barn är oförstörda. De blonda lockarna flög i den varma sommarvinden. Det var som öppningen till universum stiger ner till jorden. Han var nyckeln och så mycket mer. Men jag såg in hans stora blå ögon så föll jag i trans. Han blev säkert något stort. För fru och barn och hund och bil och villa. Har du någon flickvän? Nej. Är han homosexuell? Gillar du att pussa på pojkar? Du ser alldeles blek ut. Han är inte ens lik dig. Han liknar... Måsgudens son. Du ser skrämmande ut. Som en fågelskrämma. Du stod där på svajt på ett majsfält. Och det vore kanske ett jobb för honom. Han är karaktärslös. Har ingen framförhållning. Och så ljuger han. Har han gjort ett ADHD-test på internet? Du kommer att bli utfattig. Han kommer att tömma dina konton och köpa öl och knark. Han tar hem kackelackor och tusenfotingar med knark i varje arm. Och väskor med knark. Och de ligger i badkaren och de sover i taket. Och de går i kylskåpet och äter upp all din mat. Och de lägger piller i skåpen. Och när du tar badrumshandduken så får du en könssjukdom. Var är Anders? Jo, kanske. Jag är ute på café. Nej, nej. Är han med kompisar eller? Är han på café? Jag undrar var han är. Hej Anders. Varför kallar du henne Anders? Hon ville bli en man, men hon genomförde aldrig operationen. Står ni här? Hur är det? Bra. Du? Ja, jag har varit och hälsat på min dotter och dotterson. Kul. Kul vet jag inte precis, men... Trevligt då. Ja. Har ni ätit någonting? Fisk. Var då någonstans? Havet. Dummer. Jag käkar bara på fritt, morsan. Eller sover du hemma eller var ska du sova i natt? Sluta nu din bitch! Batman. Jag behandlar alla rättvist! Ja, hur blir det nu då? Ska du sova hemma eller ute? Ja, jag gör väl det då. I trappan? Nej, inte hemma i din säng! Kul! Lugn nu är det. Jag gör ett snabbt utfall! Jag är så jävla sjuk, jag backar inte ens för min egen morsa! Lägg av!
du är mer korkad än en kork? Är du född på en toalett eller inte? Det är ingen fara, Douglas. Han bara skojar. Och du vet det, men inte jag. I vilket fall som helst så traskar jag hem nu. Nu förstår jag varför han kallar på Agnes. Lägg av! Vad vet du om alla de här grejerna? Du låter som min lillebror. Han har alltid flugit så. Jag visste inte att du har en lillebror. Jo, jag har en lilla halvbror som vi växer upp tillsammans. Okej. Okay. Han älskar skolan, men han klagar alltid på din svettig stämning. Mm. Vem var i lägenheten med Anders förresten? Det var Agnes och Agnes dotter. Men det var ju en till i lägenheten. Jo då, det var hans barmin. Ja, är det inte pappan som är den riktiga pappan? Nej, det var Anders som är den riktiga pappan. Så du menar att Anders födde honom? Nej, hon är oskild i hela sitt liv. Hons mot henne är intäck. Men hur vet du det? Ja, jag har haft sex med Anders. Men då är ju inte oskuld. Jo, hon har gjort min snupp till en vandrande pinne. Är det möjligt? Nej, inte inom detta sport. Men är man riktigt svag kan vara som helst hemma. Är jag svag? Vem är jag? Det är du. Vad är det? Det är mamma. Vad är det? Det är Anders. Vad är det? Men vad är det? Hallå. Hallå? Du kan inte öppna dörren. Men man öppnar ju dörren inifrån. Bam. Bam. Vad kommer hända nu? Ash, han visste att jag skulle ha kaffe. Han har 10 kanske 20 kuppor där inne. Han fyller dem som hinkar. Han tog varje underdrag. De han inte tog i kuppor. Han tog i munnen. Vem är det? Det är den riktiga Agnes. Vad är det här med Anders? Han betyder andnings. Is betyder ersättning. Andningsersättning? One. Två. Tre.
fear. Hallå. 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 Jag tar det som den är. Jag kan ta den direkt, du behöver inte steka, du behöver inte göra någonting. Jag tar den med samma där. Nej, jättebra. Undrar hur många flugor som ligger där i. Undrar hur många som får plats i en skål. Undrar hur många av världens alla flugor som får plats. Undrar hur stor den skålen skulle bli. Ligger där som en filmstjärna. Tänker du? Undrar hur många flugor som ligger där i. Undrar hur många som får plats i en skål. Undrar hur många av världens alla flugor som får plats. Och hur stor den skålen skulle bli. Applåder. Applåder. Du! Lägg av! Sluta!
Lägg av! Hi! Nu! Hi! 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 Lägg av! Hi! Hi! Lägg av! Hi! Lägg av! Hi! Varför har du alltid så mycket socker? Jag har inte alls. Smaka väl. Nu har du spottat i det. Varför fick vi så? Fy fan! Jävla åset! Thank you.
den leden kan du inte röra mig, pappa. Tjenare! Hur är läget? Det var ett tag sedan jag såg dig. Du gick lite in i skåpet nu när du kom, hoppas jag bara. Ungjävel. Och var du varit så länge? Du har ju aldrig av dig eller någonting. Ha? Nej, själv har jag haft som vanligt fullt upp med brudar och... hela paketet. Och du hänger inte med på något. Nej. För har du någon dag så går ut och super skallen väck. Så ska jag visa dig hur en riktig slipsken ska dras. Så var lite rädd om saker och ting när du går omkring här inne. Du vet väl att tjejer får man jaga. Trycker hur foten i fejan på han.
Varför ligger han bara så? Han måste. Varför håller han händerna så? Han rör. Thank you.
Alltså, har du tänkt på svenska skolan? Har du tänkt på hur jävla grym den är egentligen? Hur jävla bra vi har det om man jämför med andra länder? Det har ju, alltså, det har ju att göra med staten. De pumpar in så jävla mycket pengar i skolan. Det är ett sjukt. Vi får asbra resurser. Och du vet, partierna, de svenska partierna, du vet, de samarbetar ju, och det är det som gör hela jävla grunden. Så man ska vara grymt tacksam för att man liksom bor i Sverige och har det som vi gör. Jag personligen hade jävligt svårt i skolan. Liksom, jag strular mycket, mycket skit hemma, mycket skit i skolan, mycket slagsmål och så, men det, man kan inte bara klaga liksom. Jag har haft det svårt jämt. Men sen så, skolan är jävligt, alltså det är en bögeplats om man säger så. Det är mycket skit, mycket lärare som giddrar, det är mycket, det är liksom svettig stämning rakt igenom. Men det, man får ta det, man får ta det som det är. Har du en hjärnskada? Så du, har du känt den jävla känslan någon gång när det bara pirrar i benen? Det blir varmt, det blir svettigt, du känner dig yr. Alltså jag kan inte förklara vad det är. Min brorsa höll på mycket med sån skit. Jävligt skumma grejer. Man måste, alltså, men, alltså det är inte så att vem som helst kan sätta sig och köra sånt. Man måste vara jävligt bright liksom. För att känna det är jävligt obehagligt. Det har med skit skumma grejer att göra. Alltså har du tredje öga till exempel? Nä? Thank you.
Din pappas kompis är sjuk nu. Jag vet inte om jag ska säga om jag vet om du har någonting med det jag har sagt innan. Men du ska nog tänka det som att ju sjukare han blir, ju mer måste du ansvara. Du har skadat andra. Fy fan, jag är snäll som pratar med dig. Den snällaste. Du är inte längre en riktig människa. Grejerna har redan börjat hända. Det finns inget stopp nu. Du är mitt i det. Min tid på folkhögskolan har gjort mig stark. Jag har många kompisar här. Vi är mycket varje dag. Vad gör du en fredagkväll? Du skulle ha lyssnat tidigare och följt vad jag har sagt. Så hade det gått som för mig, för dig. Igår hade jag fyrkant. En tjej sa att jag hade snygga händer. Jag förtjänar de här grejerna. Jag har följt reglerna. Nu blir det hand bakom hand. Fot över fot. Ben över nacke. Runt axlarna in genom kroppen. Förstör inifrån. Jag är en bättre människa. Den bästa. Känner du vinden, Gordi? Känner du vinden? Hallå? Är någon hemma? Hallå, är någon hemma? Se dig. Var har du varit hela tiden? Var är din pappa? Jag har ju letat efter honom. Jag vet ju vilka ställen han brukar gå. Jag har letat i ett år efter honom och din goda vackra mamma Lena. Var har hon tagit vägen? Och de är inte ihop. Han bara smet ju. Man ska se efter varandra. Och hur är det med dig då? Och hur är det med din mamma? Jag har inte sett dig som du var en liten plutt. Och din mamma, var hon tagit vägen? Ett. Mother and child living together. Hon var så vacker. Det är tråkigt att hon inte är här, va? Och din pappa, det är strulhuvudet. Jag har letat efter honom. Han bara far omkring, va? Och han finns inte där han ska finna. Och jag ringer i telefonen med hans kompisar. Det är som förgjort. Din lille plutt, du är så god. Vad ska det bli av dig när du blir stor? Jag ska aldrig vara elak, men det löras inte. Det är nämligen så att jag har fått en sjukdom. Aj, aj. Hallå? Ja, tjena.
Jaså, vad kul. Ja, jag är med. Jag har satt 500. Ja, ja, jag skickar pengar imorgon. Okej. Okay. Tack och hej. Man kan vara snäll mot varandra. Det händer så mycket, man får hålla i. Hallå, vem är det? Men vad är det för jäkel? Hallå? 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 Vem är det? Hallå? Hallå? Ja! Som hände?
Ja, han har verkligen inte betett sig bra här på skolan. Han var grov i munnen och han kallade en lärare för hora. Och sen var han väldigt elak mot en lite kraftigare flicka som fick sluta. Så nu är han puts väck. Mm.